Fascisterna regerar med terror och tortyr. Sen snackar de om lagen, där är det nästan som man spyr. Medan bönderna och jobbarna hålls i takt med militär, så kan de rika spela tennis, men de ska gärna inte spela här. Stoppa matchen, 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 stoppa matchen. På Berlin Olympiaden 1936 fick Hitler så mycket reklam att han nästan blev perplex. Och generalerna i Chile, de är ute efter samma sak. Men vi ska inte propagera för deras terrorapparat. Stoppa matchen, stoppa matchen. Man kan väl inte spela tennis med dem där. Stoppa matchen, stoppa matchen, stoppa matchen. Stoppa matchen, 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 stoppa matchen. Man måste välja sida och man måste ta parti. Man kan inte dra sig undan eller ställa sig bredvid. Om matchen spelas blir den chilenska överklassen stolt. Men om matchen stoppas visar vi vårt stöd åt Chiles folk. Stoppa matchen! Stoppa!